Hej och välkomna tillbaka till kanalen. Idag är det vecka 35 och vi ska fortsätta läsa i Numbers, 4 Mosebok. Den här läsningen börjar man läsa från kapitel 4, vers 21 och framåt. Vi läste ju det förra veckan. Vi läste lite för långt så att vi kommer hoppa in från kapitel 5. Men den här veckan kommer det handla om prästens tjänst återigen. Och lite med rening av lägret eller församlingen kanske. Reningslagar. Nasir kommer vi gå in på. Och lite annat. Jag har valt att döpa den till räkna. Jag tror den heter nasso, den här på hebreiska. Jag tänker vi hoppar in. 4 Mosebok kapitel 5 då. And Yahweh spoke to Moses, saying, Command the children of Israel that they put out of the camp every leper, everyone who has a discharge, or whoever becomes defiled by a corpse. You shall put out both male and female. You shall put them outside the camp, that they may not defile their camps in the midst of which I dwell. And the children of Israel did so, and put them outside the camp. As Yahweh spoke to Moses, so the children of Israel did. Och det är ganska intressant, tycker jag. Hur det var regler och ordningar för det här. Jag tänker, hur kan vi efterleva det idag? Efterlevs det idag bland hans folk i hans församling? Inte just för att peka finger och tycka någon person är dålig, utan för att så här skulle man hantera. Och vi har ju gått in på spetälska, själva sjukdomen, om man kan säga så. Den har vi ju inte kvar riktigt på det sättet, men att det här hade med ett invärtes sjukdom, synd, problem som tar sig uttryck på utsidan. Så just det här att vara oren, att man inte skulle vara kvar då, alltså jag tror ni ser bilden. Then Yahweh spoke to Moses, saying, Speak to the children of Israel, when a man or woman commits any sin that men commit in unfaithfulness against Yahweh, and that person is guilty, then he shall confess the sin which he has committed. He shall make restitution for his trespass in full, plus 1/5 of it, and give it to the one he has wronged. But if the man has no relative to whom restitution may be made for the wrong, the restitution for the wrong must go to Yahweh for the priest, in addition to the ram of the atonement with which atonement is made for him. Every offering of all the holy things of the children of Israel, which they bring to the priest, shall be his, and every man's holy thing shall be his. Whatever any man gives to the priest shall be his. Så vi ser återigen det här att när man har syndat
gjort fel, övertramp på lagen som synd är, i otro. Om man har gjort ett övertramp i otro för att man tror inte, man litar inte, hur den nu tar sig uttryck, så skulle man erkänna sitt fel. Och är det i någon form där man kan återbetala, så skulle man återbetala plus en femtedel. Och det ser vi ju också återkommande, att en femtedels skulle läggas på då, av det här värdet. Och som sagt, jag vill också att man, när man tänker in, hur kan man efterleva det här idag? För fanns det inte någon person man skulle ge det här till, då skulle det gå till fadern och för prästen. Och vi har ju pratat om det flera gånger också, att vår överste präst är Jahusha, Jesus. Men hur kan vi efterleva det här nu? Är väl egentligen det som jag vill lyfta lite grann. Just lite andra verser också när det gäller förlåtelse. Vi har ju i Matteus 18 Petrus. Then came Peter to him and said, Lord, how often shall my brother sin against me, and I forgive him? Till 7 times? Yahusha said unto him, I say not unto you until 7 times, but until 70 times 7. Så förlåtelsen den upphör inte egentligen. Vi ska alltid förlåta. Fadern förlåter alltid om vi om vi är ärliga egentligen. Matteus 5. Therefore, if you bring your gift to the altar and there remembers that your brother has something against you, leave there your gift before the altar and go your way. First be reconciled with your brother and then come and offer your gift. Så det här, alltså, stifta fred, kan man säga så. Shalom, fred. Ha inte någonting otalt mellan bröder och systrar emellan. Och om det finns, alltså, gör upp det först innan ni kommer till fadern, innan ni kommer till altaret, templet, med era gåvor, böner och liknande. Och om man har bitterhet eller någonting emot någon, gör upp med det först, är uppmaningen. Så ja, lite verser om förlåtelse. Det här stycket är intressant. Vi läser det. And Yahweh spoke to Moses, saying, Speak to the children of Israel, and say to them, If any man's wife goes astray and behaves unfaithfully toward him, and a man lies with her carnally, and it is hidden from the eyes of her husband, and it is concealed that she has defiled herself, and there was no witness against her, nor was she caught. If the spirit of jealousy comes upon him, and he becomes jealous of his wife, who has defiled herself, or if the spirit of jealousy comes upon him, and he becomes jealous of his wife, although she has not defiled herself, then the man shall bring his wife to the priest,
He shall bring the offering required for her, 1/10 of an ephah of barley meal. He shall pour no oil on it, and put no frankincense on it, because it is a grain offering of jealousy, an offering for remembering, for bringing iniquity to remembrance. Vi kan stanna där lite. Jag vill bara lyfta flera saker här. Om en fru då går astray, avsides, och är otrogen. Vi kan ju använda såna här, ja, i det här fallet otrogen, så är det ofta, innebär det oftast när man pratar om det i svenska termer att man har någon form av sexuell relation med någon annan. Att man är unfaithful, otrogen sin man då. Och vi vet ju, om det inte är, om det är nytt för dig, så är det ju så att vi, hans folk, kallas ju för bruden. Och vi ska vara trogna och inte gå och hora som världen gör. Det är uppmaningen. Och den här otron som hans folk då gör, att man går och gör som världen gör. Man går och sneglar på hur de andra gör. Man vill göra likadant. Och så går man ifrån faderns och Jehushas, alltså sonens, för de talar ju samma språk. Man går ifrån dess väg. Då är man ju otrogen den vägen. Otrogen den mannen. Så när vi läser det här så kan man ju applicera det på en man och en kvinna. Ett förhållande. Men vi har ju också ett förhållande med fadern, sonen. Vi är bruden. Och bruden, hans brud och hans folk har gått fel. Vi kommer läsa det här längre fram här. Ja, och så här. Ofta så är det ju om i ett förhållande, om någon begår en sexuell omoral, vad ska man säga, bryter mot sin fru eller sin man, att man går och har ett sexuellt relation med någon annan. Det är ofta det som är när man talar om otrohet. Men om man inte är trogen, alltså vad ska jag ta som exempel? Det behöver inte alltid vara just en sexuell relation. Om man inte vill lyssna på sin partner liksom, i andra avseenden, då är man ju också otroende. Det handlar inte bara om den sexuella biten, tänker jag. Och jag kan tycka mig se det i Bibeln också. Att men ta som exempel, fadern har sina högtider. Kristenheten vill hålla på med sina egna högtider. Och säga att vi gör det för dig. Ja, men jag vill inte ha det här. Men jag vill inte ha det här firandet. Jag vill inte att du håller på med det här på det här sättet. Men man gör ändå det. Då är man otrogen egentligen. Ja. Så här ser vi då om kvinnan i det här förhållandet gör fel, så har ju hon gjort fel, om det är så. Men också hur mannen ska hantera det här. Om han blir jealous, alltså avundsjuk, svartsjuk,
kanske är fel ord, jag vet inte. The spirit of jealousy. Så det är också hur mannen ska hantera det här. Och det kommer vi också se på det fadern har gjort genom sin son. Det är inte bara kvinnan, alltså hans folk, som det här är applicerbart på, utan även fadern eller mannen i förhållandet. Och sen det här skulle vara ett barley, ett korn, ett bröd, ett väldigt tråkigt bröd. Kryddar inte, ingen olja, inga kryddor. Det skulle vara ett tråkigt bröd för att lyfta fram den här synden som har begåtts då. And the priest shall bring her near and set her before Yahweh. The priest shall take holy water in an earthen vessel and take some of the dust that is on the floor of the tabernacle and put it into the water. Then the priest shall stand the woman before Yahweh, uncover the woman's head, and put the offering for remembering in her hands, which is the grain offering of jealousy. And the priest shall have in his hand the bitter water that brings a curse. And the priest shall put her under oath and say to the woman, if no man has lain with you, and if you have not gone astray to uncleanness while under your husband's authority, be free from this bitter water that brings a curse. But if you have gone astray while under your husband's authority, and if you have defiled yourself, and some man other than your husband has lain with you, then the priest shall put the woman under the oath of the curse, and shall say to the woman, Yahweh make you a curse and an oath among your people. When Yahweh makes your thigh rot and your belly swell, and may this water that causes the curse go into your stomach, and make your belly swell and your thigh rot. Then the woman shall say, Amen, Amen, so be it. Sätt då det här i kontexten av att sonen är mannen, hans folk är bruden. Vi ska läsa de här då. Markus 14. Jag kan läsa först så ser vi vad det är för komponenter här. Ja, Yahusha säger då: My soul is exceedingly sorrowful unto death. Tarry you here and watch. And he went forward a little and fell on the ground and prayed that if it were possible the hour might pass from him. Det här är då jag tappar namnet i trädgården här innan han blir tillfångatagen. And he said, Abba, Father, all things are possible unto you. Take away this cup from me. Nevertheless, not what I will, but what you will. Så här pratar Yahusha om den här koppen som kvinnan skulle dricka. Tycker jag det liknar som. Hesekiel 23. And the word of Yahweh
came again unto me, saying, the word of Yahweh. Kommer ni ihåg? Vem är det? Johannes 1. Ordet blev kött. Son of man, there were two women, the daughter of one mother, and they committed whoredoms in Egypt. They committed whoredoms in their youth. There were their breasts pressed, and there they bruised their teats of their virginity. And the name of them were Ahola the elder, and Aholiba her sister. And they were mine, and they bare sons and daughters. Thus were their names: Samaria is Ahola, and Jerusalem Aholiba. Norra riket, Samaria, Israel, Jakobs hus, Judahus. And Ahola played the harlot when she was mine, and she doted on her lovers, on the Assyrians, her neighbors. Vi vet att norra riket bjöd in andra nationer runt omkring sig och ville göra som grannarna gjorde. Lärde sig deras vägar. Which were clothed with blue, captains and rulers, all of them desirable young men, horsemen riding upon horses. Thus she committed her whoredoms with them, with all them that were the chosen men of Assyria, and with all on whom she doted. With all her idols she defiled herself. Fadern gav bud att gör inte som de andra nationerna. Men det gjorde hans folk. Neither left she her whoredoms brought from Egypt. Man lämnade inte det som man hade med sig där man lärde sig i Egypten. Och Bibeln talar ju om spirituella Egypten. Sodom och Egypten. Och jag tänker också att det här är ett begrepp för världen egentligen. Och ja, fundera själv på vilka element, vilka inslag har hans folk av världens system och läror som är emot faderns. Neither left she her whoredoms brought from Egypt. Har vi lämnat alla våra, när vi kom till tro, har vi lämnat läror? Vill vi lämna sånt från våra gamla liv eller världens sätt? For in her youth they lay with her, and they bruised the breasts of her virginity, and poured their whoredom upon her. Wherefore I have delivered her into the hands of her lovers, into the hands of the Assyrians, upon whom she doted. These discovered her nakedness. They took her sons and daughters and slew her with the sword, and she became famous among women, for they had executed judgment upon her. Och norra riket var det första som splittrades ut över världen. Hesekiel 23. I will do these things unto you, because you has gone a whoring after the heathen, and because you have polluted with their idols. Kan vi identifiera idoler idag? System, läror, högtider. You have walked in the way of your sister, therefore I will give her cup into your hand. Det här talar om den andra systern som gör likadant som den första. Therefore will I give her cup into your hand. Thus says Yahweh Elohim, you shall drink of your sister's cup deep and large.
You shall be laughed and to scorn and had in derision. It containeth much. You shall be filled with drunkenness and sorrow, with the cup of astonishment and desolation, with the cup of your sister Samaria. You shall even drink it and suck it out, and you shall break the shreds thereof and pluck off thine own breast, for I have spoken it, says Yahweh Elohim. Så nästa syster gjorde värre saker och får sin systers kopp av plågor. Uppenbarelseboken 18. And after these things I saw another angel come down from heaven, having great power, and the earth was lightened with his glory. And he cried mightily with a strong voice, saying, Babylon the great is fallen, and is become a habitation of devils, and the hole of every foul spirit, and the cage of every unclean and hateful bird. For all nations have drunk of the wine of the wrath of her fornication, and the kings of the earth have committed fornication with her, and the merchants of the earth are waxed rich through her abundance of her delicacies. And I heard another voice from heaven saying, Come out of her, my people, that you may be not partakers of her sin, and that you receive not of her plagues. For her sins have reached unto heaven, and Elohim has remembered her iniquities. Reward her even as she rewarded you, and double unto her double, according to her works, in the cup which she has filled with her, to her double. Så kvinnan som får dubbla koppar kallas för Babylon the Great, som världen har lärt sig igenom, blivit rik igenom. Och det här, alltså det är ju, jag tror ni ser bilden av det. Vem är det här? Vem är den här Babylon, Mystery Babylon? Hon föddes här, det står i Hesekiel, där vi läste. Jesaja 40. Comfort you, my people, says your Elohim. Speak you comfortably to Jerusalem, and cry unto her, that her warfare is accomplished, that her iniquity is pardoned, for she has received of Yahweh's hand double for all her sins. Jeremia 3. Jag ser, den är ganska lång. Men vi ser liknelsen, hans folk, bruden, gick fel. Gick och valde samma system och vägar och idoler som världen, som nationerna runt omkring. Gick ifrån faderns, var otrogen fadern. Och vi läser i fjärde Mosebok hur skulle man hantera det här. Och det har fadern gjort med hans folk och med hans son. För vi har också hur blir en kvinna löst från hon är bunden till sin man fast hon har felat så länge mannen lever. Så mannen måste dö. Vilket sker på korset. Och då är hon fri att börja om och välja
väg igen. Jeremia 3. They say, if a man put away his wife, and she goes from him, and becomes another man's, shall he return unto her again? Shall not the land be greatly polluted? But you have played the harlot with many lovers, yet return again to me, says Yahweh. Lift up your eyes unto the high places, and see where you has not been lying with. In the ways has you set for them, as the Arabian in the wilderness, and you have polluted the land with your whoredoms and with your wickedness. Therefore the showers have been withheld, and there has been no latter rain, and you had a whore's forehead. You refusest to be ashamed. Du skäms inte för dina vägar, dina vägval. Will you not from the time cry unto me, my father, you are the guide of my youth? Will he reserve this anger for me forever? Will he keep it to the end? Behold, you have spoken and done evil things, as you couldst. Yahweh said also unto me in the days of Josiah the king, Has you seen that which backsliding Israel has done? She is gone up upon every high mountain and under every green tree, and there has played the harlot. Vad står det här för? Every high mountain. Det här var första systern, Israel. De 10 stammarna, norra riket. De gick high mountains. Institutioner, höga positioner, mäktiga byggnader, rikedomar. And under every green tree. Högtider, fester, and played the harlot. And I said, after she had done all these things, Turn you unto me. But she returned not. And her treacherous sister Judah saw it. Den andra systern såg det. And I saw, when for all the causes hereby backsliding Israel committed adultery, I had put her away, and given her a bill of divorce. Yet her treacherous sister Judah feared not, but went and played the harlot also. And it came to pass, through the lightness of her whoredom, that she defiled the land and committed adultery with stones and with stocks. Vad är det här? Alltså, människors verk också kan det vara. Egna händers verk. And yet for all this her treacherous sister Judah had not turned unto me with her whole heart, but feignedly, says Yahweh. And Yahweh said unto me, The backsliding Israel has justified herself more than treacherous Judah. Go and proclaim these words toward the north, and say, Return, you backsliding Israel, says Yahweh, and I will not cause mine anger to fall upon you, for I am merciful, says Yahweh, and I will not keep anger forever. Only acknowledge your iniquity, that you have transgressed against Yahweh your Elohim, and has scattered your ways to the strangers under every green tree, and you have not obeyed my voice, says Yahweh. Turn, O backsliding children, says Yahweh, for I am married unto you, and I will take you one of a city, and 2 of a family, and I will bring you to Zion. Nya Jerusalem. And I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you with knowledge and understanding,
And it shall come to pass when you be multiplied and increased in the land, in those days, says Yahweh, they shall say no more, the ark of the covenant of Yahweh, neither shall it come to mind, neither shall they remember it, neither shall they visit it, neither shall that be done any more. At that time they shall call Jerusalem the throne of Yahweh. Det talas det om nya Jerusalem. And all the nations shall be gathered unto it, to the name of Yahweh, to Jerusalem. Neither shall they walk any more under the imagination of their evil hearts. Och det är det här vi läser om. När han för tillbaka hans folk så ska det vara fred och inte krig. Så det är inte nationen som heter den judiska staten som heter Israel. Det är inte den som är huvudmålet. In those days the house of Judah shall walk with the house of Israel. Och det här läser vi också om, att han ska föra tillbaka de 2 stickspinnarna. And they shall come together out of the land of the north, to the land that I have given for an inheritance unto your fathers. Abraham sökte efter nya Jerusalem. Det är det som är löftet. But I said, how shall I put you among the children, and give you a pleasant land, a goodly heritage of hosts of nations? And I said, you shall call me my father, and shall not turn away from me. Surely as a wife treacherously departed from her husband, so have you dealt treacherously with me, O house of Israel, says Yahweh. A voice was heard upon the high places, weeping and supplication of the children of Israel, for they have perverted their way, and have forgotten Yahweh their Elohim. Jag tänker bara på kristenheten, hur man håller på. Och man inte man har glömt Fadern. Return you backsliding children, and I will heal your backsliding. Behold, we come unto you, for you are Yahweh our Elohim. Truly in vain is salvation hoped for from the hills, and from the multitude of mountains. Truly in Yahweh our Elohim is the salvation of Israel. Inte i våra läror, allt det vi håller på med. Multitudes of hills, mountains. For shame has devoured the labor of our fathers from our youth, their flocks and their herds, their sons and their daughters. We lie down in our shame, and our confusion covers us. For we have sinned against Yahweh our Elohim, we and our fathers, from our youth even unto this day, and have not obeyed the voice of Yahweh our Elohim. Ja, som sagt, mycket att läsa där, men här finns det viktiga saker att lyfta som jag tror är viktigt för kristenheten och identiteten. För man tänker att, jag vet inte hur man tänker. Ja, men vi kristna, vi kommer in liksom i himlen på något sätt. Jag vet inte hur man redogör för judarna det är hans folk, och sen de kristna är någonting. Men ja, läs det här. Läs Hesekiel, läs Jeremia, Jesaja också. För att lära er om vad som hände med Israel och Juda hus.
Vi fortsätter. Then the priest shall write these curses in a book, and he shall scrape them off into the bitter water. And he shall make the woman drink the bitter water that brings a curse, and the water that brings the curse shall enter her to become bitter. Then the priest shall take the grain offering of jealousy from the woman's hand, shall wave the offering before Yahweh, and bring it to the altar. And the priest shall take a handful of the offering as a memorial portion, burn it on the altar, and afterward make the woman drink the water. When he has made her drink the water, then it shall be, if she has defiled herself and behaved unfaithfully toward her husband, that the water that brings a curse will enter her and become bitter. And her belly will swell, her thigh will rot, and the woman will become a curse among her people. But if the woman has not defiled herself and is clean, then she shall be freed and may conceive children. This is the law of jealousy when a wife, while under her husband's authority, goes astray and defiles herself, or when the spirit of jealousy comes upon a man and he becomes jealous of his wife. Then he shall stand the woman before Yahweh, and the priest shall execute all this law upon her. Then the man shall be free from iniquity, but that woman shall bear her guilt. Ja, vad ska jag säga? Jag tycker det är solklart med liknelsen med hans folk och fadern. Vad som har skett. Jag tror vi hoppar vidare. Kapitel 6. Kapitel 6. Och det här kommer handla om någonting helt annat. Typ. Nasirlöftet eller lagen för the law of the Nazirite. Nasirens regelverk. Vi kan börja läsa. Får se vart vi stannar. Then Yahweh spoke to Moses, saying, Speak to the children of Israel, and say to them, When either a man or woman consecrates an offering to take the vow of a Nazirite, to separate himself to Yahweh, he shall separate himself from wine and similar drink. He shall drink neither vinegar made from wine, nor vinegar made from similar drink. Neither shall he drink any grape juice, nor eat fresh grapes or raisins. All the days of his separation he shall eat nothing that is produced by the grape wine, from seed to skin. Jätteintressant. Varför är det här så viktigt för fadern? Man fick inte dricka vin eller druvjuice eller inte ens äta russin, äta vindruvan. Det finns flera liknelser, andliga aspekter med vindruvan. Just vi har ju vredets vin, vi har högtiden Sukkot som innefattar vin. Kanske kommer han tillbaka, kanske utfärdas domen. Under den högtiden. Och det finns lite andra saker också med det. Men jag går inte in allt för mycket på det. Men just det här, den här noggrannheten tycker jag är så intressant.
man är inte lärd att vara noggrann med någonting. Vad man stoppar i sig. Av rent och orent ens. Och här är det, om man skulle vara separerad till fadern, så skulle man inte ha något av det här då. Och sen så, jag vet inte hur långt ska man gå med vin. Kanske man kan undvara, inga problem för vissa. Men sådana här saker med vinäger och druvjuice. Vi har ju i mer eller mindre all mat nu som vi får gå till världen och köpa på grund av att vi har valt vissa vägar. Så är ju maten ja, vad säger man? Du hittar ju druvsocker hela tiden i maten. Jag tycker det är jätteintressant att veta att nästan all mat innehåller druvsocker just druvsocker. Så att du ska göra fel liksom. Det är inte någon annan typ av socker. Sen så är väl inte det här druvsockret kanske just från druva, för att du kan extrahera det från potatis eller någon annan vete och någon form av stärkelse bara. Men ändå. Ja. Jag bara stannar och bara pratar lite runt det här. Ja, vi fortsätter. All the days of the vow of his separation, no razor shall come upon his head, until the days are fulfilled for which he separated himself to Yahweh. He shall be holy. Then he shall let the locks of the hair of his head grow. All the days that he separate himself to Yahweh, he shall not go near a dead body. He shall not make himself unclean, even for his father or his mother, for his brother or his sister, when they die, because his separation to Elohim is on his head. All the days of his separation he shall be holy to Yahweh. Så håret på huvudet, en del tolkar att skägget till ansiktet tillhör huvudet. Och man kan tolka det lite olika. Håret i alla fall skulle inte klippas. Och vi vet ju Simson, Delilah är ju Nasir, Johannes döpare och Nasir. Hans föräldrar vandrade perfekt, blamelessly i Toran. Så det går att göra för övrigt. Toran var inte för svår för oss för att hålla. De vandrar perfekt, står det, och de föder Johannes döpare som är Nasir från födsel. Det står att han var hårig. Och också det här. Men vad spelar det här för roll liksom? Fjantiga detaljer kanske man tycker. Men det här är ju faderns ord. Det här är ju... Jag vill bara lyfta det här. Jag vill att vi ska se saker. Se verkligheter i det här. Inte bara något någon yttre grej, utan jag vill att vi ska se innebörden i det här. Förstå hans ord. Och just det här, alltså
tänk dig själv och ja, men jag vill göra det här. Jag vill vara set apart till honom. Och tänk, alltså det här att man fick inte gå nära en död person. Jag tänker också så här, tänk om någon nära släkting skulle gå bort när man är under det här löftet. Och så, nej men jag kommer inte på den här begravningen. För jag sparar ut mitt hår till Gud. Jag tror inte så många skulle liksom, amen, halleluja. Utan jag tror de skulle bli arga. Fy, tänker du komma på våran rituella högtid, eller på att säga. He shall not make himself unclean even for his father or his mother. Hur många är lydiga en sån här sak? Nej, men det spelar ingen roll. Det är hjärtat. Han vet ditt hjärta, säger man. Ja. Ja, vi fortsätter. And if anyone dies very suddenly besides him, and he defiled his consecrated head, then he shall shave his head on the day of his cleansing. On the 7th day he shall shave it, and on the 8th day he shall bring 2 turtle doves or 2 young pigeons to the priest, to the door of the tabernacle of meeting, and the priest shall offer one as a sin offering, and the other as a burnt offering, and make atonement for him, because he sinned in regard to the corpse. And he shall sanctify his head the same day. Vad innebär det? He shall consecrate to Yahweh the days of his separation, and bring a male lamb in its first year as a trespass offering. But the former days shall be lost, because his separation was defiled. Ja. Just det, för övrigt, jag tänkte tidigare på Paulus gör det här 2 gånger. Han följer det. Dels för att visa att han inte är emot lagen. Och sen så han följde det här bara också. Now this is the law of the Nazirite. When the days of his separations are fulfilled, he shall be brought to the door of the tabernacle of meeting, and he shall present his offering to Yahweh, 1 male lamb in its first year without blemish as a burnt offering, 1 ewe lamb in its first year without blemish as a sin offering, 1 ram without blemish as a peace offering, a basket of unleavened bread, cakes of fine flour mixed with oil, unleavened wafers anointed with oil, and their grain offerings with their drink offerings. Ja, många saker. När han avslutar löftet så skulle han föra de här sakerna då till templet. Och det Paulus gör i ett av de här tillfällena, så han betalar. För det här skulle ju till prästerna. Prästerna får ta del av det här. Så han ger pengar i samma värde till prästerna så att de kan köpa det här också. Och jag tänker bara, vi har ju inget prästerskap och tabernakel att gå till. Så jag vill bara nämna det, att Paulus hade det, men det gick också bra att betala för samma sak. Och jag säger inte att vi ska gå, jag vet inte hur man ska, hur ska man ge ett sånt här offer? Skänka pengar kanske till någon.
Then the priest shall bring them before Yahweh, and offer his sin offering and his burnt offering. And he shall offer the rams as a sacrifice of peace offering to Yahweh, with the baskets of unleavened bread. The priest shall also offer its grain offering and its drink offering. Then the Nazirite shall shave his consecrated head at the door of the tabernacle of meeting, and shall take the hair from his consecrated head, and put it on the fire which is under the sacrifice of the peace offering. And the priest shall take the boiled shoulder of the ram, 1 unleavened cake from the basket, and 1 unleavened wafer, and put them upon the hands of the Nazirite after he has shaved his consecrated hair. And the priest shall wave them as a wave offering before Yahweh. They are holy for the priest, together with the breasts of the wave offering and the thigh of the heave offering. After that the Nazirite may drink wine. This is the law of the Nazirite who vows to Yahweh the offering for his separation, and besides that, whatever else his hand is able to provide, according to the vow which he takes, he must do according to the law of his separation. Så ja, nasirlöftet. Klipp inte håret, drick inte vin. Hur länge ska det pågå? Det står inte. Hela livet, 3 år, 1 år, 1 månad. Det är upp till dig och Fadern om du vill följa ett sånt här löfte. Ja. Funderar du på det så läs och fundera lite. Jag valde själv att följa det här. Inte jättelång tid. Och jag satte upp en tid där jag avbryter efter det här. Och det var, jag kände också att det var just såna här saker, att det kommer inte tas emot väl för att en nära släkting gick bort. Och det är såna här saker, hur läs och ta det till Fadern själv. För jag var väl inte, vad ska man säga, jag hade väl inte tänkt igenom alla delar kanske med, ja men det var en begravning liksom. Så jag avslutade löftet, inte på grund av det, men jag hade avslutat det innan begravningen här. Men det kanske är okej att närvara, jag vet inte. Det står ju det här att man inte skulle gå nära en död person. Så om jag skulle fortsätta mitt löfte och skippa begravningen, så tror jag inte det hade mottagits väl. Så därför avslutar jag mitt löfte. Och även det här att man hittar just det här druvsocker och liknande. Vinäger i såser, i allting, i maten, druvsocker som sagt. Så jag kände liksom att men jag kan avstå från vin, alkohol, det är inga problem. Men de andra sakerna kände jag att jag kan inte välja bort. Alltså jag kommer inte lyckas välja bort det. Då måste jag liksom stänga in mig i stort sett. Kan inte äta någonting ute, kan inte delta på någonting. Så jag kände att det var... Jag kände mig väl lite, vad ska man säga, falsk om jag hade fortsatt liksom och småätit, fått i mig lite vinäger, lite druvsocker och så vidare. Så att jag hade en tid där jag inte klippte håret
och följde det här. Så ja, jag ville bara skicka med det. Vi kan läsa fler stycken om Nasir delen. Amos 2. Also I brought you up from the land of Egypt and led you 40 years through the wilderness to possess the land of the Amorite. And I raised up of you your sons for prophets, and of your young men Nazirites. Is it not even thus, O you children of Israel, says Yahweh? But you gave the Nazirite wine to drink, and commanded the prophets, saying, prophesy not. Så det här nasirlöftet, det var ju någonting bra. Det var för en välsignelse för folket, för landet. Någon som vill tjäna fadern på ett speciellt sätt egentligen. Men man missbrukade det här. Man var inte noga med det. Folket var inte noga med det. Man lyssnade inte på profeterna. Lamentations. Oj, jag kommer inte ihåg vad den heter på svenska. Her Nazirites were purer than snow. They were whiter than milk. They were more ruddy in body than rubies. Their polishing was of sapphire. Talar väl om Nasiren. Första Samuel. And she vowed a vow and said, O Yahweh of hosts, Yahweh Sabaoth, if you will indeed look on the afflictions of your handmaid, and remember me and not forget your handmaid, but will give unto you your handmaid a man-child, then I will give him unto Yahweh all the days of his life, and there shall no razor come upon his head. Judges, domarboken 13. And the children of Israel did evil again in the sight of Yahweh, and Yahweh delivered them into the hand of Philistines 40 years. And there was a certain man of Zorah, the family of Danites, whose name was Manoah, and his wife was barren and bare not. And the angel of Yahweh appeared unto the woman, and said unto her, Behold, now you are barren, and bearest not, but you shall conceive and bear a son. Now therefore beware, I pray you, and drink not wine nor strong drink, and eat not any unclean things. Och det var väl det här jag kände. Nu kanske det här refererar till det som Toran är tydlig med, vad som är rent och orent. Men också maten vi har nu är tainted, säger man på engelska. Med gelatin och druvsocker. Konstigt nog. For lo, you shall conceive and bear a son, and no razor shall come on his head. For the child shall be a Nazirite unto Elohim from the womb, and he shall begin to deliver Israel out of the hand of the Philistines. Så det här var en välsignelse. Jag hoppas fler. Jag hoppas hans folk, hans nation börjar följa det här. Ta det på allvar. Matteus 26. And as they were eating, Yahusha took bread and blessed it, and brake it, and gave it to the disciples, and said, Take, eat, this is my body. And he took the cup, and gave thanks, and gave it to them, saying, Drink you all of it. For this is my blood of the New Testament, the new covenant, which is shed for many for the remissions of sins. But I say unto you, I will not drink henceforth of the fruit of the vine, until that day when I drink it new with you in my Father's kingdom. Vad
Jehosha en Nasir. Här vill han inte dricka vinet. Matteus 27. And when they were come unto a place called Golgotha, that is to say, a place of a skull, they gave him vinegar to drink, mingled with gall, and when he had tasted thereof, he would not drink. And they crucified him, and parted his garment, casting lot, that it might be fulfilled which was spoken by the prophet. They parted my garments among them, and upon my vestures did they cast lots. Ja. Vinäger och galla. Här står att han smakade, men ja, han kanske kände liksom, ja men det var inte vatten, det var vin. Det vill han inte ha. Även där. På korset. Möjligt att det var Nasir. Ett nasirlöfte. Han höll. The priestly blessing. And Yahweh spoke to Moses, saying, Speak to Aaron and his sons, saying, This is the way you shall bless the children of Israel. Say to them. Vi kan stanna här. För det här har jag funderat på mycket. Tidigare i alla fall. Det här med att vara välsignad. Vad innebär en välsignelse? Är det bara att få pengar? Ha det fint hemma liksom? Bra ställt och ordning och reda. Är det välsignelse? Här sägs att på det här sättet ska du välsigna barnen. Israels barn. Säg till dem, Yahweh bless you and keep you. Vi läser ju den här på svenska ofta i kyrkorna. Yahweh bless you. Och faderns välsignelse. Vad är det? Kommer ni ihåg det? Jag tror vi har tagit upp det i alla fall. Vi kanske inte har läst det. Vi har läst det. Men inte det jag tänker på nu. Men han har ju gett. Vi är välsignade om vi följer hans väg. Vandrar på hans stadgar. Följer hans ord. Gör vi inte det. Då kommer vi vara förbannade. Istället. Och för jag tänker när man läser den här i kyrkan så är det bara, ja men fadern vill dig väl liksom. Han är så snäll. Han är så snäll. Han tar hand om dig. Så nu kan du gå hem igen. Och så man har inte lärt sig någonting. Ja, men han kommer bara välsigna allting liksom. Bara du är här liksom. Yahweh bless you and keep you. Ja, han har gett instruktionerna för att vara välsignad. Yahweh make his face shine upon you and be gracious to you. Yahweh lift up his countenance upon you and give you shalom, peace. Och det här är ju att han gläder sig över dig. Och du får peace, shalom. Jehosha säger ju att kom till mig ni som är tyngda av bördor. Följ min väg. Så ska ni få shalom. So they shall put my name on the children of Israel, and I will bless them. Ja.
Vi hoppar vidare med sista kapitlet. Kapitel 7. Jag kommer läsa igenom det här, det är ganska långt. Jag tror inte, jag ska försöka att inte stanna så mycket. Ja, jag börjar. Now it came to pass when Moses had finished setting up the tabernacle that he had anointed it and consecrated it and all its furnishing and the altar and all its utensils. So he anointed them and consecrated them. Then the leaders of Israel, their heads of the family's house, who were the leaders of the tribes and over those who were numbered, made an offering. And they brought their offering before Yahweh, 6 covered carts and 12 oxen, a cart for every 2 of the leader, and for each one an ox, and they presented them before the tabernacle. Then Yahweh spoke to Moses, saying, Accept these from them, that they may be used in doing the work of the tabernacle of meeting, and you shall give them to the Levites, to every man according to his service. So Moses took the carts and the oxen and gave them to the Levites. 2 carts and 4 oxen he gave to the sons of Gershon according to their service, and 4 carts and 8 oxen he gave to the sons of Merari according to the service, under the authority of Ithamar, the son of Aaron, the priest. But to the sons of Kohath he gave none, because theirs was the service of the holy things, which they carried on their shoulders. Now the leaders offered the dedication offering from the altar when it was anointed, so the leader offered their offering before the altar. For Yahweh said to Moses, They shall offer their offering, 1 leader each day, for the dedication of the altar. And the one who offered his offering on the first day was Nashon, the son of Aminadab, from the tribe of Judah. His offering was 1 silver platter, the weight of which was 130 shekels, and 1 silver bowl of 70 shekels, according to the shekel of the sanctuary, both of them full of fine flour mixed with oil as a grain offering. 1 gold pan of 10 shekels, full of incense, 1 young bull, 1 ram, 1 female while male lamb in its first year as a burnt offering, 1 kid of the goats as a sin offering, and for the sacrifice of peace offering, 2 oxen, 5 rams, 5 male goats, 5 male lambs in their first year. This was the offering of Nashon, the son of Aminadab. On the second day, Nathanael, the son of Suar, leader of Issachar, presented an offering. For his offering he offered 1 silver platter, the weight of which was 130 shekels, and 1 silver bowl of 70 shekels, according to the shekel of sanctuary, both of them full of fine flour mixed with oil as a grain offering. 1 gold pan of 10 shekels, full of incense, 1 young bull, 1 ram, 1 male lamb in its first year as a burnt offering, 1 kid of the goats as a sin offering, and as the sacrifice of peace offering 2 oxen, 5 ram, 5 male goats, and 5 male lambs in their first year. This was the offering of Nathanael, the son of Suar. On the third day, Eliab, the son of Helon, leader of the children of Zebulun, presented an offering. His offering was 1 silver platter, the weight of which was 130 shekels, 1 silver bowl of 70 shekels, according to the shekel of sanctuary, both of them full of fine flour mixed with oil as a grain offering, 1 gold pan of 10 shekels full of incense, 1 young bull, 1 ram, 1 male lamb in its first year as a burnt offering, 1 kid of the goats as a sin offering, and for the sacrifice of peace offering 2 oxen, 5 ram, 5 male goats, and 5 male lambs in their first year. This was the offering of Eliab, the son of Helon. Det ser ut att vara liknande offer hittills. On the fourth day,
Elisur, the son of Shedur, leader of the children of Reuben, presented an offering. His offering was 1 silver platter, the weight of which was 130 shekels, and 1 silver bowl of 70 shekels, according to the shekel of the sanctuary, both of them full of fine flour mixed with oil as grain offering. 1 gold pan of 10 shekels, full of incense, 1 young bull, 1 ram, 1 male lamb, in its first year, as a burnt offering, 1 kid of the goats as a sin offering, and as the sacrifice of peace offering, 2 oxen, 5 rams, 5 male goats, 5 male lambs, in their first year. This was the offering of Elisur, the son of Shedur. On the 5th day, Shelumiel, the son of Shurishadai, leader of the children of Simeon, presented an offering. His offering was 1 silver platter, the weight of which was 130 shekels, 1 silver bowl of 70 shekels, both of them full of fine flour mixed with oil as a grain offering, a gold pan of 10 shekels full of incense, 1 young bull, 1 ram, 1 male lamb, in his first year as a burnt offering, 1 kid of the goats as a sin offering, and as the sacrifice of peace offering, 2 oxen, 5 rams, 5 male goats, 5 male lambs, in their first year. This was the offering of Shelumiel, the son of Shurishadai. On the 6th day, Elisaph, the son of Deuel, leader of the children of Gad, presented an offering. His offering was 1 silver platter, the weight of which was 130 shekels, and 1 silver bowl of 70 shekels, according to the shekel of sanctuary, both of them full of fine flour mixed with oil as a grain offering. 1 gold pan of 10 shekels, full of incense, 1 young bull, 1 ram, 1 male lamb, in his first year as a burnt offering, 1 kid of the goat as a sin offering, and as the sacrifice of peace offering, 2 oxen, 5 ram, 5 male goats, 5 male lambs, in their first year. This was the offering of Elisaph, the son of Deuel. On the 7th day, 7:e dagen är ju en sabbat. On the 7th day, Elishama, the son of Amihud, leader of the children of Ephraim, presented an offering. His offering was 1 silver platter, the weight of which was 130 shekels, and 1 silver bowl of 70 shekels, both of them full of fine flour mixed with oil as a grain offering. 1 gold pan of 10 shekels, full of incense, 1 young bull, 1 ram, 1 male lamb, in his first year as a burnt offering, 1 kid of the goat as a sin offering, and as the sacrifice of peace offering, 2 oxen, 5 rams, 5 male goats, and 5 male lambs, in their first year. This was the offering of Elishama, the son of Amihud. Ska vi fortsätta läsa? Jag tror jag skummar lite. On the 8th day, Gamaliel, the son of Pedashur, leader of the children of Manasseh, presented an offering som var likadant som de andra. Det är bra upprepning annars för att komma ihåg. Och on the 9th day, Abidan, the son of Gideon, leader of the children of Benjamin, presented an offering som också var likadant som de andra. This was the offering of Abidan, the son of Gideon. På 9:e dagen, on the 10th day, Ahiezer, the son of Amishadai, leader of the children of Dan, presented an offering som också var likadan som de andra. On the 11th day, Pagiel, the son of Okran, leader of the children of Asher, presented an offering.
On the 12th day, Ahira, the son of Enan, leader of the children of Naphtali, presented an offering. Det här är som att läsa i en rättssal. Då läser man upp så här. Upprepar och upprepar. This was the dedication offering from the altar from the leaders of Israel when it was anointed. 12 silver platters, 12 silver bowls, and 12 gold pans. Each silver platter weighted 130 shekels, and each bowl 70 shekels. All the silver of the vessels weighted 2,400 shekels, according to the shekel of the sanctuary. The 12 gold pans full of incense weighted 10 shekels apiece, according to the shekel of the sanctuary. All the gold of the pans weighted 120 shekels. All the oxen for the burnt offering were 12 young bulls, the rams 12, the male lambs in their first year 12, with their grain offering, and the kid of the goats as a sin offering 12. And all the oxen for the sacrifice of peace offering were 24 bulls, the rams 60, the male goats 60, the lambs in their first year 60. This was the dedication offering for the altar after it was anointed. Now when Moses went into the tabernacle of meeting to speak with him, he heard the voice of one speaking to him from above the mercy seat that was on the ark of the testimony, from between the two cherubims. Thus he spoke to him. Ja, vi stannar där. En liten cliffhanger nästan. Avslutats det med. Ja, jag hoppas det har varit till välsignelse för er. Att ni har sett någonting nytt. Jag vill uppmana er att läsa om de här systrarna. Aholiba. Israel, norra riket, Juda, södra riket. Hur de gick fel. Hur hans folk gick fel. Var otrogna sin make. Och hur domen är tvungen att falla ut. Mannen måste dö bort för att kvinnan ska vara fri där. Så ja, uppmaning att läsa om det. Men även Nasir-biten också. Jätteintressant. Innebörden där i. Ja, jag hoppas och ber att fler läser och begrundar det här och vill leva så här. Som en nation av troende som vill följa faderns väg. Ja, jag tror vi stannar där. Så fortsätter vi nästa vecka. Tills dess så säger jag shalom.